Ja, ni ser säkert var vi är någonstans. Ute på den här lilla piren här i Motala hamn. Jag var bara tvungen att gå här i augustisolen. Platens punkt, eller Sölvestråle som ni heter, ser ni rakt fram. Båtar ligger väl halvfullt i hamnen här. Men båtar som stävar ut. Där ser ni att det är Motala. Diana ligger inne och sen en elegant segelbåt där. Som heter Carola ser det ut som. Det är sådana ögonblick man vill dela med sig av. Ni tar säkert del av dem ni också om ni bor i Motala. Men här är strömmen, strömbron från det här hållet. Liten bortglömd udde det här. Det finns en där kanalbåtarna lägger till. Jag vet inte vad man kan säga. Jag träffade Mikael Larsson, MIFs ordförande, på Sjöbris förut. Han hade jobbarbyxorna på sig, han hade slitit med kroppen, sa han. Så, men han berättar i alla fall att den här Issa Paul som ni såg klippet i häromdagen, han heter Issa Al-Hassan som jag skrev också. Det blev någon missförstånd där. Issa Al-Hassan heter han alltså, men MIF jobbar ju febrilt för att få dem spelklara, både de här ghananerna och Gustav Hellman. Tydligen lite märkligt med FIFA lägger sig tydligen i med den här Gustav Hellman. Man kan tycka att det är konstigt att han inte blir spelklar så fort, men FIFA lägger sig tydligen i först. Eftersom Gustav Hellman inte är myndig under 18 så var föräldrarna först tvungna att skriva under att han skulle gå till MIF. Men sen godkände inte FIFA ändå eftersom man också var tvungen att han också var tvungen att ha deras underskrift på att han fick bo i Motala. Så kan det vara. Jag lämnar det där. Det är bäst att hålla koll på min son lite. Men vi återkommer om allting. Bra. Hej hej.